Någonting som är väldigt användbart, men som många inte känner till eller glömmer bort, det är att då och då ta paus. Att ta en paus då, det mår vi alla bra av. Särskilt bra är det om du tar paus precis efter du sagt någonting viktigt. Med en eller två sekunders tystnad så sjunker det som du just sagt in hos publiken och du får en naturlig stuns i ditt tal. Ett exempel. Det jag talar om, det är alltså otroligt viktigt. Tänk på din presentationsteknik. Märker du hur bra det är med en paus där? Men du ska inte bara tänka på att ta paus då. Du ska också tänka på fraseringen. Fraseringen handlar om din rytm och takt i rösten. Ett språk som flyter på är extra behagligt att lyssna på och gör att din publik vill lyssna på dig. Vi kan jämföra fraseringen med de takter och fraser som skapar strukturer i musiken. Takten gör musiken behaglig att lyssna på. Likaså blir ditt tal behagligare att lyssna på om det har en rytm, en slags takt, om det flyter på skönt. Så tänk på det. Pauser och frasering för att göra ditt språk mer behagligt att lyssna på.